Wow! Hej och välkomna till en ny video. Det är torsdag morgon, jag är inne i stan. Det är inte lika bra väder. Jag är precis nu vaken, klockan är snart 8 på morgonen. Jag ska nu till Sergelkliniken för att operera bort den här knölen som jag hade i munnen, om ni minns från en gammal video. Så kollade jag upp den och det är en mykosele, om jag minns rätt. Och nu har jag tid och vi ska skära ut den. Problemet är dock att den har typ inte försvunnit, men den har blivit så mycket mindre. Så att jag vet inte ens om det här behövs. Men det kan ändå vara lika bra att åka dit och få kika på den. Och kanske det är lika bra att ändå skära ut den. Så att ja, det ska vi göra nu. Och sen så ja, tänkte jag bara vlogga idag. Ska till frisören i eftermiddag. Packa inför Amsterdam. Köpenhamn imorgon. Skitsamma, nu går vi till bussen. Det är som liksom en liten syster där. Då har jag opererat mig, skärt ut och sytt. Jag är så svullen för jag har bedövning. Ja, då är han hemma igen. Det gick jättesnabbt och smidigt. Alltså det är någon som vet om jag har liksom opererat mig. Och har stygn i min mun. Kan någon berätta? Alltså det är så vidrigt. Det är... Alltså det är så fucking vidrigt. Och det jobbiga är att jag är skithungrig! Kan jag äta eller har jag inte? Jag minns inte vad de sa. Jag fick inte dricka varmt kaffe i alla fall. Jag vill äta, jag är så hungrig. Jag tänker man kanske kan göra en smoothie. Ah! Och så ska man till liksom Köpenhamn imorgon. Kommer det här bli bra? Alltså, hatar jag livet nu eller vad säger vi? Ah, ja, happy Thursday. Nu ska jag göra en smoothie. Yeah. Vi testar på en smoothie. Jag är så hungrig. Ska jag testa och se om det här går? Fuck. Det här är inte kul. Och det här är så obehagligt. Det är så obehagligt att jag har liksom stygn. Fy fan vad äckligt. Oj, vad obehagligt. Vi hörs när jag har kurerat. Oh my god, jag vet inte riktigt vad som hände. Tiden bara försvann. Jag har legat inne i min soffa och vet du, bedövningen gick ur och det gjorde så fruktansvärt ont. Så jag legat och bara aj. Tyckte synd om mig själv. Ja. Och sen så har jag bara fixat lite hemma, så på någon diskmaskin och så vidare. Och jag trodde ju verkligen att jag skulle till frisören klockan 3 idag. Kollar nu och bara det var klockan 1. Så jag bara så fort som fan satte på mig. Det blir så varmt nu också. Bara en skjorta, ett par shorts, platåskor. Och nu måste jag springa bort till Salon Chloé där jag gör mitt hår hos Evelyn Dickner. Och jag vill ju ha någon form av lunch. Så jag har beställt nu en sallad på lätt som jag ska ta med. Alltså det är så mycket, men vi skyndar oss. Kom igen.
Ja hörni, jag är klar hos frisören. Och jag klippte mig och la in en liten nyansering för att tona ner det blonda. Och jag är så nöjd. Alltså ser ni? Jag är så mogen. Dock ser det lite mörkare än vad det kommer vara, för att efter några tvättar så kommer det bli ljusare. Men alltså jag känner bara att det är så jävla fräscht. Åh, ni har svett i alla fall. Men alltså så nöjd, och det kommer bli så bra sen när det lägger sig lite mer och det kommer blekas och allt. Åh, så bra. Men nu går vi in hem till mig. Så hörni, nu jag har suttit och redigerat lite. Jag har även påbörjat någon form av packning. Jag åker ju till Köpenhamn imorgon. Man bara, har jag sagt det en eller miljoner gånger när vi gjort. Men jag är verkligen en sån som, det får bli packning sista minuten typ imorgon bitti, för att jag vet inte. Jag orkar inte. Men jag känner faktiskt för att springa bort till Systembolaget och köpa lite vin och värde. Och lägga den i frysen och kanske unna mig ett gott krispigt glas vitt vin. Sen får jag se lite vad jag gör denna kväll. Jag är sugen på att dricka vin, men samtidigt så vet jag inte, liksom opererat. Men skitsamma, det är ju säkert bra att döda bakterier. Två, så vill jag liksom inte kanske heller vara bakis imorgon. Då jag åker. Men litet glas vin kan vi unna oss, och då behöver vi springa till systemet. Så, nu gud, nu blev det bara att jag lämnade vinet. Jag har tagit ut det i frysen. Men det är bara för att jag ska antingen nu gå och handla någonting snacksigt till om jag ska dricka vin här hemma. Eller så åker jag till Stureplan, för där sitter några kompisar och dricker vin. Och joinar dem på ett glas. Jag har ju beslutsångest, så att jag vet inte. Antingen affären eller träffa dem. Jag är hemma igen. Det blev så jäkla oklart. Så att jag gick faktiskt och handlade. Jag köpte lite allt möjligt. Och nu har jag lagt upp lite sill, gräddfil och rödlök. Och hällt upp ett glas vin. Alltså fy vad gott med lite sill. Alltså ni, sill är fan det bästa jag vet. Folk som inte gillar sill, alltså ni är så konstiga. Nej, det här satt ju också ganska fint. Nu ska vi försöka bara ha en lugn, mysig kväll. Eftersom man ska flyga till Köpenhamn imorgon. Och låta min mun bli bra också. Okej, men hörni, jag ska bara njuta lite. Hon hette sig ute. Men jag vill sätta mig ute. Men jag vill också kolla på någonting. Struggles.